Stort grattis till det här priset. Frågan är ställd många gånger, men hur känns det? Det känns bra. Det känns extra bra nu när det nästan är över. När jag har stått där uppe och sagt mitt, så nu får jag slappna av lite. Det är bara du kvar. Hur kändes det, eller hur var det där uppe att stå och hålla tal? En van situation för dig? Nej, men det kanske att jag var lite mer van vid det förr i tiden. Jag jobbade på tv och sådana saker, men nu har jag lagt av med de grejerna för länge sedan, så nu var det lite nervöst. Vad tycker du om alla andra pristagare här ikväll? Var något som stack ut så för dig? Jag blev ju väldigt nyfiken på Sara Granér. På hennes grejer blev jag väldigt nyfiken och kolla in, för det lät väldigt kul. Håkan Hellström, en stor favorit där hemma och sådär. Så det, ja, det var mycket kul. Du fick frågan också på scen, men hur tycker du man värderar barn- och ungdomslitteratur då? Det pratas ju väldigt mycket om det i negativa ordalag, men man får försöka och inte vara så ledsen över det och bara göra sitt bästa, tror jag. Men det, vi kan bara göra vårt bästa, och så det ska nog bli bättre någon dag. Du var inne lite grann på att det gäller helt enkelt att skriva bra böcker. Är det så enkelt, eller finns det något trick till det? Men man får väl göra sitt bästa. Jag var inne på att det talas väldigt mycket nu om att vi författare ska skriva lättläst, för att barnen kan inte läsa, och då ska vi skriva lättläst. Då ska vi skriva snabbt, alltså snabba böcker som de kan svälja snabbt och glömma snabbt, och det tycker jag är tråkigt. Jag vill hellre skriva tjocka böcker, svåra böcker, och försöka göra dem så spännande och så bra som möjligt. Och sista fråga till dig då. Hur går man vidare efter det här? Hur toppar du det här resten av 2016? Jag har redan lite skrivkramp, så det kan nog inte bli värre, tror jag.